Det handlar mycket om fördomar idag. Det har varit många olika komiker och många olika stilar. Det finns ju mycket fördomar. Jag själv hade en fördom som till exempel är att man som kille skulle vara mycket bättre på att ge sig själv ett handjobb. Oj, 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 oj! Vad fel jag har haft i alla år. Alltså jag fick ett sånt handjobb av en tjej att jag totalt losade det. Var så här, och det blev helt tyst på den här thai-massagen. Faktiskt. Kanske fördomar. Men en annan grej. Ni kvinnor, läste jag i tidningen, gör tre gånger så mycket hushållsarbete som vi män. Det är en fördom jag hade och jag tänkte, herre, du kan det stämma? Ja, tydligen. Man skäms ju som man. Det sa jag till min städerska. Att, nej, det sa jag inte. Jag sa, brzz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 z